Hej och välkommen till Lena Sims och det här galna vampyrhuset som jag ska göra om idag. Jag använder ett hus jag gjort tidigare. Så ska ni få se hur det kommer att bli idag. Och där har jag gjort färdigt det här rummet som är i tornet där det bara är en vampyrkista. Och det här förutsätter ju då att vampyren kan förvandla sig till en fladdermus, för det kan de ju vid något skede. Men tyvärr kan inte den simme som jag flyttade in här, han kan inte det än. För han är bara på nivå 1 än så länge i sin vampyrkunskap. Han bor här med en vanlig sim. De är förlovade och planerar väl att gifta sig, så vi får se hur det går med det. Men här håller jag på med deras hus i alla fall, och ja, det blir mest med saker från vampyrerna. Och även en del från läskiga prylar. Och även magins rike. För alla de där tre, de stämmer så bra med varandra. Sen är det ju det också att det är ju rea på läskiga prylar och vampyrerna. Och varulvarna. Så att det är de tre packer man kan ha som en bundle. Men jag använder inte varulvarna här. Inte särskilt mycket i alla fall, utan det blir mer då utav de här tre vampyrerna, läskiga prylar och magins rike. Jag tycker de stämmer så bra som sagt med varann. Här gör jag själva sovrummet, och även om inte vampyrerna sover egentligen i säng, en vanlig säng, så behöver de ju det för att kunna myspyssa. Så att, ja, eller de behöver inte det heller, för det går att myspysa även i kistorna, vampyrkistorna. Många andra ställen såklart. Men här valde jag i alla fall den här lila som en allmän färg. Och jag kommer att behöva flytta ut den här sängen mot mitten, för att det är ju lite enklare för dem att båda att ta sig till sängen då. Och som ni märker så väljer jag bara mörka, murriga tapeter i varje rum. Så här uppe kommer det att bli det här sovrummet då.
där man kommer upp för trappan där. Och till höger där så är det som ett burspråk. Nu har trappan försvunnit, såg jag nu. Jag höll på med taket här förut. Jo, där ska det bli en soffa. Och sen till vänster, det här smala utrymmet. Där kommer jag senare att göra en öppen spis faktiskt. Och där sätter jag en soffa som jag visar hur jag gör då. Men det kommer att bli, den här soffan sätter jag dit först. Men den kommer jag att byta ut mot en öppen spis då från vampyrerna. Så det är det ni kommer att få se på några skärmbilder. Och det här utrymmet till höger här med barntapeten, det kommer att bli ett badrum. Och vi fick ju bra grejer till badrummen med vampyrerna också, så att det kommer jag använda här. Det som är så jobbigt med det här huset, jag gjorde ju den ursprungligen i Horse Ranch, men alltså det som är så svårt, det är ju att jag har högsta vägghöjden på varje våning. Så att det utom, nej, även på tornet, för att få så bra höjd som möjligt på själva byggnaden när man tittar på den utifrån. Så det är väldigt svårt att komma liksom in till och få bra skärmbilder. Men jag har gjort så gott det har gått, så det ska ni få se några bilder sen på slutet. Men nu ska vi väl titta lite på vad jag gör här. Här har vi de här gångmattorna som jag tycker är så bra. Man placerar ut dem och så kan man bara lägga ut fler, och de ansluter liksom jättebra med varann. Man behöver inte justera någonting om man inte lägger dem på ett annat ställe som det inte lägger sig på automatiskt, om jag säger så. Och här vill jag ha de här kuddarna från moderna lyxiga kittet, ni vet. Det finns ju kuddar där. Det kan vara lite mysigt att ha kuddar på den här också. Jag tyckte inte det passade några andra färger än svarta här. Så nu kommer vi till det här lilla rummet. Det här är på våning 2 då. Med, om man tänker på att bottenvåningen är in under här. Och så är tornet uppe där. Och där hade jag ju en stege upp från det här sovrummet då. Och den gick upp där, ni ser att det är såna här stearinljus, 3 stycken. Där hade jag en stege som gick upp då, men ja, det funkar ju inte längre nu då förstås. Så där kommer jag sätta en dörr ut i badrummet och ta bort det där ljuset, kommer flytta på den. Den kommer att hamna någon annanstans. Jag minns inte var jag satte den sen. Men i vilket fall, det som är så krångligt är ju att det är så väldigt små rum. Det är ju svårt att få plats med några möbler på ett vettigt sätt. Och dessutom så har jag en källare i det här huset också. Den går man till från utsidan av huset. Och där nere har jag den där vampyrkistan, en enkel, väldigt enkel modell, och en orgel, och även ett där man skär till pumpor satte jag där, ett litet förrum till det där kistrummet. Jag tror inte jag har någon bild på det riktigt, eller kanske jag har, jag får se då. Men i vilket fall, nu ska vi se vad jag hittar på här i rummet. Det blir en spegel, och den är ju också från vampyrerna. Och jag hade en dörr där på kanten förut från det där smala rummet och in till barnrummet, men jag ändrade mig, jag satte dörren på den här sidan istället. Så kan man ha den här fåtöljen på ett lite bättre sätt här. Och det var väl det som avgjorde också, att jag kunde ha byta ut den där soffan mot en öppen spis. Så här gör jag klart bara med några tavlor och så lite lampor på väggarna där. Och sen går vi över till, jag tror att jag satte tillbaks trappan efter det här.
för nu var det ett tag sedan som jag gjorde den här renoveringen, kan man väl kalla det. Då var jag tillbaka igen. Den här låten hette Vampire City. Och det passar jättebra till det här temat som jag håller på med här, tycker jag. Eller vad säger ni själva? Nu har jag gjort det här badrummet nästan klart. Men jag kommer att ändra de här färgerna, för jag körde på det där svarta och röda till slut ändå. Även fast jag gjorde dem i den där bronsfärgen först. Så jag tar samma stil som det är på duschdraperiet där. Jag spelade förresten med den här vampyren och hans fästmö några dagar här, och hon sov två gånger då, två nätter. Men han har inte sovit än, alltså. Det är ju, han har så bra energi. Så att de, och inte har han behövt duscha heller, otroligt nog. Men däremot så har han bett om tillåtelse att få dricka hennes blod. Det är ju så läskigt när de gör det, tycker jag. Av princip så tycker jag att det är ganska otäckt.
Jag gillar ju inte såna här vampyrfilmer. Jag har inte ens tittat på det där Vampire's Diary. Den har jag inte sett mer än kanske ett eller två avsnitt av. Och en del, de tittar ju på, ja, de är ju helt galna i det där med vampyrer. Men ja, jag varit lite indragen i det här på grund av att det är den här Halloween och Allhelgonahelgen och allt det där. Här gör jag nu en grej som inte vampyrerna behöver alls, och det är kök. Men jag hade en kaffebryggare här och han dricker kaffe. Det gör han, fast den äter ju ingen mat, utan det. Utanför tomten här så hade jag ju ett par sådana här plasmaträd. Och då får han ju äta de där plasmafrukterna. Och då dricker han ur dem, som han sätter in ett sugrör i själva frukten då. Och då ser det ut som, ni vet, det finns såna här muggar nu för tiden som ser ut som en discoboll. Och då påminner precis om det, alltså, när jag tittar på det. Så jag kommer att visa en bild på när han dricker ur en sån där plasmafrukt. Och sen finns det ju alla möjliga drinkar på barerna att beställa som är just för vampyrerna. Och skulle en vanlig sim dricka en sån drink så mår de illa. Här hade vi den här fina kaffebryggaren och det blir direkt fint kaffe i den. Alldeles snart så kommer jag hoppa över lite grann när jag gör det här köket, för att det var så mycket pill med den så jag helt enkelt hoppade över det. Och det skrev jag här också, att vi gör ett litet hopp. Och då ser ni att jag utnyttjar den här hyllan som hänger från taket, som kommer den senaste hemmaköksknäcken. Och nu så sätter jag nog ut ett matbord här i det här smala alldeles nedanför trappan där. Och det får inte plats annat än två stolar i varsin ände på det bordet. Och det funkar ju bra, för det är ju bara de två. Och sen på kvällarna ibland så kommer det ju deras vampyrkompisar och hälsa på. Men de sitter ju inte vid matbordet direkt och äter, utan de sitter i soffan i vardagsrummet som är här hitåt, som jag kommer att börja med efter det här alldeles snart. Jag måste bara förvarna att jag kommer inte att hinna visa hela vardagsrummet, hur jag möblerar det, för att annars blir det ju alldeles för långt. Soffan som jag kommer att använda till vardagsrummet, det är från Kändisliv. Och jag tyckte den passade så himla bra. Helt perfekt alltså. Ja, men nu håller jag på med de där gardinerna där i matsalen. Och det här är ju också från vampyrerna, så att det ska göra så att inte en enda solstrimma letar sig in och förstör för vampyren då. För att han börjar ju försvinna direkt om man är ute i solskenet. Då börjar det bli såna här små gnistor som flyger runt omkring honom och han förlorar i kraft på en gång. Så det är så synd om honom då. Ni som inte har skaffat det här packet än kommer säkert att vilja ha det, för det här elementet som är så populärt alltså. Alltså, jag gillar det jättemycket. Jag använder det i nästan alla hus som inte har någon annan värmekälla. Stoppar jag in ett element någonstans. Även om det inte har någon, ja, verklig effekt i spelet, så är det ändå som att det tillför så mycket. I och med att vi har element i våra hus normalt. Och där finns ju många olika färger. Vitt brukar jag använda mest, men här tog jag den här i brons. Ni kanske har tänkt på det här med själva tomten också. Blir inte så mycket trädgård egentligen i den här videon. Jag kommer inte att visa någonting annat än att jag har ju de där plasmaträden där, och sen har jag placerat ut lite pumpor som vampyren själv gjorde. Han hette Jakob och hans fästmö hette Jenny. Och henne plockade jag från mina sparade simmar. Så det var bara honom jag gjorde från början då. Jag la till en vampyr då.
Jag hade egentligen tänkt att göra henne till vampyr först, men sen kom jag på det här att liksom är spännande om hon är förlovad med en vampyr. Och de har inte gift sig än alltså, utan de är bara förlovade än så länge. Jag kommer även att visa några bilder på hur han dricker hennes blod från ena sidan av halsen. Och då syns de här sticksåren efter hans tänder. Så häng kvar ett litet tag till så kommer skärmbilden alldeles snart. Jag ska bara lägga ut den där soffan där och sen ska vi titta på vad jag har att bjuda på. Det blir spännande, hoppas jag. I alla fall så säger jag redan nu tack så hemskt mycket för att ni har tittat och hoppas att vi ses snart igen. Och ha en trevlig helg, den som kommer här. Hej då så länge!